Ce n-a fa așa? Ce n-a? Cea? În Anglia? Tira. Det finns mat nu om ni vill ha, ja. Annars så käkar ni när ni vill så. Jag ska bila ner till Skåne idag. Skojar du med mig? Här älskling. Ja! Alright boys and girls, välkommen till ny vlogg, ny dag, nya möjligheter. Eller ja, det är ingen ny dag utan det är ganska sent. Det är nämligen så att jag vaknade upp bakis idag. Sommaren! Hey! Sayan! Men nu mår jag mycket bättre, i alla fall de här. Nämligen så att jag och Moa ska bila ner till Skåne. Och det var någon idiot som skrev i min förra video. Bara, jävla snål idiot, varför åker ni inte ner till Skåne? Eller var det inte någon skrev? Jo, typ alltså, eller att man är för snål, eller att vi är för snål och inte kan köra. Men då för snål inte kan köra? Alltså vet du hur jävla jobbigt det är att bila ner till Skåne? Det tar fan. Ja, men då ska vi fan göra det. Ja. Det är klart som fan vi ska det. Och sen är DreamHack snart också, så det är så här fett nice. Jag kommer vara ner i Skåne, sen åker jag upp till DreamHack, sen ner i Skåne igen. Så det kommer bli fett nice, i alla fall bortsingvis. Det är bara att vi börjar packa ihop och sen drar vi. King, king, king. Klockan är? Bror, hur mycket är klockan? 18.22. 18.22? Och vi ska åka. Ja, vi kommer hemma typ 3. Ja, om vi åker nu så kommer vi hemma tidigare, men vi kommer, vad ska vi göra nu? Nu ska vi äta, duscha och sen packa. Eller packa. Nej, nu, packa. Äta, duscha. Så det är nice. Mm. Så det är nice. Mm. Det är nice. Det är nice. Nu kör vi. Mm. Jag kan inte vika alltså. Ta hit. Så kolla här. Hon är så här vikit så där. Det är så assnyggt. Och sen om när jag viker, det är liksom så här. Nej, så att mina trosor låg där. Vart? Där. Det är för... Älskling! Älskling! Eftersom att alla säger att du är stel i alla videos där jag är med, så ska du fan vara dig själv nu. Ska jag vara mig själv? Mm. One day I wanna be the best and I wanna get it up to you. I don't believe that anybody feels the way I do about you now. Vad? What fucking element? Nej men... Good evening. Jag håller på att packa nu och det går fan inte bra. Jag har sån jävla ångest för DreamHack är om exakt en halv vecka. Jag kommer tyvärr inte streaming igen. Kanske. De har ju gjort något jävla fucked up så det är DreamHack som... Det är jättekonstigt. Cytros snackar någonting och jag vet inte riktigt vad menar. Vi snackade och bara... Det var väldigt konstigt hur de har anordnat i streamingen det här året. Så jag kommer bara vara där och typ chilla. I alla fall, jag håller på packar. Så jag kommer vara hos Moa ända fram till... Var det du som pruttar? Nej, det var du. I alla fall, vi håller på packar. Sen ska vi till DreamHack. Eller inte nu, alltså nu. Utan jag kommer åka ner till Skåne. Och sen på torsdag kommer jag åka upp från Skåne till DreamHack och sen kommer jag åka tillbaka till Skåne. Jag kommer vara små nu ett tag. Sen kommer Adam ungefär vid nyår. Och det är ganska långt kvar dit, jag vet. Men håll ut, för det kommer bli maxat content då. Ja, nice. Och jag känner mig så jävla borta. Fan, mina bollar är liksom... Vi är liksom... Jag har kommit 3 gånger...
Du filmar. All right, boys and girls, vi drar nu. Vad fan är klockan? 8:50 och vi ska åka nu. Vi kommer vara hemma typ 4 på morgonen, alltså hemma hos Moa. Men det är värt. Vi har packat nu lite ner lite grejer, datan är med. Jag tänkte streama hemma hos Moa och så vidare. Så jag har med mig lite grejer. Resten i bilen, det är väl redan packat och klart. Vi har duschat, vi har ätit, så det är nice. Läget är fett bra. Så nu ska vi dra. Vi måste köpa lite energidricka på vägen, för vi, ja. You know, we're gonna sleep if we're not going to get some energy in our bloods. So we're gonna do it. Så nu ska vi åka. Jag har tänkt på en sak. Ni kan gärna skriva i kommentarerna om ni känner någon eller vet. Fatta om man har skilda föräldrar. Och så har man en som bor uppe i Norrland och en nere i Skåne. Fan vad sjukt det hade varit alltså. Jävlar, det har inte jag tänkt på. Jävla kallt! Ja, man måste soppa om man ska klara sig ner till Skåne alltså, för fan. Så, ja, vi får tanka. Så det är nice. Sen ska vi in och köpa lite energidricka så vi pallar med och åka alltså. All right, boys and girls, tanka klart, tankat, fixat och klart. Nu är det bara, ja, nu är det bara körningen som återstår. Moa sitter där med en kudde och kan sova hela jävla vägen. Så det här blir ju fusk, men ja, vi får se om vi byter av sen, om hon ska köra. Vilket jag hoppas. Såklart. Ja, så nu ska vi åka, så. Jag ska fan kolla långt vi har kommit. Herregud, vi har bokt. En tredjedel. En tredjedel av vårt. Åh shit alltså, hur fan ska vi bara det? Nej, i alla fall, nu ska vi in och kissa. Så det ska bli helt nice, vattna blåsan lite. Så det ska bli nice. Förlåt om jag är nere eller är trött. Men jag är trött. Okej. I alla fall, nu går vi in och kissar. För jag är skitkissnödig så. Jävlar vad jag har kört. Moa har inte kört någonting. Det är bara jag. Klockan är 1 nu. Och nu ska vi dra in och käka. För jag, ja. Vi kan kolla var fan vi är någonstans. Kolla snapkartan. Så jävla. Det är fan långt kvar ändå alltså. Fast vi har åkt en bra bit. Kolla. Vi är här just nu. Där är vi. Och vi ska ända ner dit. Vi börjar här uppe. Åkt. Så det är bara lite kvar. Så nu ska vi in och käka och sen sen så är det bara att chatta igenom det sista. Ja, nu har vi bytt. Moa kör nu och jag är så fucking trött. Hur länge körde jag? Jag måste ha kört 5 timmar. Ja, så just nu är vi snart hemma, eller snart, 1,5 timme kvar. Moa kör. Och det är nice. Fan, jag är bara... Så fort vi kommer hem, vi ska bara lägga mig och sova, alltså. Fan. Så, ja. Fan. Vad nice. Det är nice. Det är fan nice. Eller hur? Riktigt nice. Så det är väl typ det som händer just nu. Sen var vi tvungna att tanka en gång till också. Det är som undrar. Men ja, vad fan är klockan? Klockan är 3 just nu. Och planen var ju att vi skulle vara framme 3. Men vi har ju varit på Donken en gång. Sen har vi varit och kissat. Och sen åkte vi lite fel en gång. Men det shit happens. Men vad fan. Sånt som händer. Äntligen fram alltså, fy fan alltså, jag är helt, klockan typ 4:30 på morgonen och vi är egentligen framme, nice. Ja, förlåt om jag är fett nere, men jag är fett nere, jag är så jävla trött. Nu ska jag packa in grejerna, sen sova, så hörs vi imorgon. Good fucking morning. Ändå är klockan 1 och jag är död. Och jag har hunnit vara i skolan och ha 3 lektioner, älskling. Ja,
Men jag har faktiskt suttit och redigerat en video. Fast du gick och la i samma tid som jag gick och la mig. Ja. Mm, klockan 11. Mm. Idag ska vi åka upp till stallet. Ja, Moa har ju så jävla stall hemma hos henne. Inte hemma. Det är mamma och stall. Det är inte här hemma. Nej. Men hennes släkt eller hennes... Min mamma och morfar. Ja, mamma och morfar. Hennes mamma och morfar. Mamma. Mamma treårig. Ja, men sluta häna min dialekt. Jag kan inte hjälpa att jag är skånsk. Det är gulligt. Vi ska ta foto på det. Ja. Vi ska göra en Q&A också. Ja. Och sen är DreamHack om typ 2 dagar. Ejo, chip, shop. Så mycket som står på spel. Men det är bara, så att säga, det är bara att köra och bara göra sin grej, vet ni. Det är bara att köra loss och bara göra er grej. Och ge aldrig upp. Så ska ni se att allting löser sig. Ni kan försöka hur mycket ni än vill. Men sluta aldrig. För om ni slutar, det kan vara så här nära tills ni uppfyller er dröm. Det är bara att fortsätta. Keep it going. Framåt, forward. Go. Så, nu går vi på ett frukost. Nu kör vi. Hej, hå. Jävlar! Älskling, vad är det? Jag saknar faktiskt Adam. Are you serious? Och just det, det är många som har sagt så här: jag måste bara få det gjort, jag vet inte, jag ska ta det på Q&A också. Bara folk bara, åh, varför dissar Adam för Moa, varför gör du så? Alltså ni måste ändå förstå att det blir... Alltså om man bara hänger med varandra i, alltså, så här, fett länge. Så alltså det var som förut. Adam han var tvungen att åka hem. Han var tvungen att dra ifrån mig en gång. För att han skulle typ 2 veckor. Ni kommer ihåg när han var borta. Han skulle, för jag kan inte prata, jag får damp. Men det jag försöker komma fram till är att, alltså vi typ, han bor ju typ ish hos mig. Och liksom, jag vet inte hur jag ska förklara, men... Och liksom, det är ju skönt att ibland vara ifrån varandra lite. För jag, det är fett jobbigt. Det var inte så liksom... Att jag bara taggade liksom. Det var ju... Alltså, jag sa ju till honom, bara, nu ska jag åka upp till Skåne. För att hans föräldrar var nere samma dag. I Stockholm. För att... de skulle hälsa på. Då tänkte jag, ja, men nu är de ändå här. Så kan de ju, Adam, åka hem med dem. Och sen åker jag ner till Skåne. För jag vill träffa Mås föräldrar. Eller alltså, träffa... Det är så jävla fucked up. Men det var inte så att jag dissade han direkt. Utan han kommer åka iväg då och då. Han också. Och liksom jag kommer göra mina grejer. Det kommer liksom bli så här ibland. Så ni vet. Men Anna kommer tillbaka 1 januari. Då jävlar, då blir next level content. Och jag ber om ursäkt om att jag gör day vlogs heller. Jag känner bara att, jag vet inte, det är, Jag vill göra vloggar med bra content. Jag vet inte hur jag ska klara. Jojo, what the fuck. Hello, dogs. How are you doing? Boys and grills. Jag vet inte riktigt vad vi ska göra. Mo har en jävla skolprojekt, så hon tänkte skriva om mig. Men du kan ju berätta vad du ska göra på ditt... Vad ja, är det för dig? Jo, men säg nu. Hitta den. Va? Fast du... Oj. Jag läste mig. Berätta nu. Vad ska jag berätta? Det... Vi ska skriva om typ yrken. Ja. Och så tycker jag att David har ett intressant yrke. Som inte är så vanligt. Och då så är det roligt att skriva om det. Mm. Och jag har frågat David innan om jag får skriva om honom. Ja, annars hade vi... Ja. Ja. Men fan. Måste lära prata tydligare. Det viskar. Så här. Okej, nu ska vi göra så här. Ja, men jag är inte van. Nej, men du... Ja, men det kommer. I alla fall, de kommer bli bättre framför kameran. Det hoppas jag i alla fall. I alla fall, senare idag ska vi också göra en Q&A, vilket är nice. Men eftersom... Kolla här. Hella dogs. Hella. Kommer ju folk tro att vi har de lindigaste? Det är ju det ni har. Ja, men... Nej, jag menar inte se. Ja, nu glömde Moa någonting. I alla fall här i Skåne. Eller i alla fall här i... Är det Ystad? Glad sax. Ja. Nej, Simresan. Det är fett fint för det är väldigt så här, lantigt. Och det är så här, husen är så jävla annorlunda som det är i Stockholm. Åh nej, det är så, kolla på mig. Jag vet inte om ni ser den. Hon står där uppe. Det är skitsamma. Shit, hon står fortfarande och kollar på mig. Alltså, det här är lite stelt. Det här är lite stelt, men nu är det skitsamma. Jag bryr mig inte, men hon står fortfarande och kollar på mig. Har inte folk bättre för sig? Det vet jag inte. Men nu ska jag i alla fall dra. Let's go för some b-rolls.
Nu, jag vet inte som ni hör, men det är fett blåsigt. Moa håller på att ta kort på mig för att hon ska ta sina grejer. Eller hon ska liksom, vad fan heter det? Hon ska ha grejer till sitt skolprojekt. Och just nu tar hon bilder på mig. Jag vet inte, hon står där bak. Där bak. Så hon ska ta bilder på mig. Och så ska vi försöka få en bra bild. Jag vet inte som ni hör, men det blåser fett mycket. Hon ska i alla fall få en bra bild på mig. Som hon ska använda i sitt skolprojekt. Så det kommer bli fett nice. Men ja, vi får se hur det kommer gå. Det är pisskallt och det blåser. Går det? Går det bra? Ja. Så, ja. Det är typ det. Ja, gött. Ja, men jag får ju sitta och fortsätta så här. Jag får bara snacka skit. Bara se glad ut. Hon får stå där. För jag fryser. Ah! Men jävlar, det är fan fint här alltså. Det är riktigt fint. Det är fan som utomlands. Oj, oj, oj. Uff. Alltså jag kommer få träningsvärk i min arm.